Jag är ju då det biologiska barnet i ett familjehem. Min mamma och pappa startade ett familjehem några år efter att jag föddes. Med de förutsättningarna jag skulle ha i min biologiska familj, de fanns inte, så jag fick en familj. Det var mycket bus och mycket lek och stormigt på många olika sätt, men jag tror inte att det är någon större skillnad än vilken familj som helst egentligen. Och det har ju varit perioder när vi inte visste i familjen om mina syskon då skulle vara kvar hos oss till exempel. Och det har ju varit utmanande såklart och väldigt tungt delvis. Lyckligtvis så slutade det inte på det sättet utan alla har varit kvar. Det är jätteviktigt att vi också får bli deras barn. Och inte bara bli familjehemsbarn. Det absolut viktigaste är väl att de barnen som kommer till ett familjehem känner sig trygga, extremt trygga. Det kanske är extra viktigt där än i ett vanligt hem faktiskt. Om jag inte hade hamnat i familjehem så mitt liv hade sett mycket mer trasigt ut. Det hade varit trasigt. Men nu är det helt. Ja. För mig så är det ju inte ett familjehem utan en familj, det är mina syskon liksom.